Ja, hallå. Jag gör den här videon för att varna alla er som följer Satan. Det är ju så här att ni är lurade och ni är på väg mot helvetet. Det finns väldigt många i den här världen som följer Satan. De vill leva i, alltså de vill bli kändisar, de vill få massa pengar, de vill leva i lyx. Det finns väldigt många som lyckas i det här livet, som faktiskt, ja, anledningen är att de följer Satan helt enkelt. Folk tycker Satan är cool. Det är liksom de vill följa ondskan och så vidare. Det är bara att kolla på olika kända YouTubers, sådana som är kända på YouTube om man säger så. Många utav dem, innan man klickar på deras video, så har de dolda satanistiska budskap. Och då kan man ju undra sig här, jag kan visa, jag kan lägga in en bild på ett känt tecken som jag inte vill göra själv, som är satanistiskt. Detta tecknet är det väldigt vanligt att folk flashar med. Det är ungefär som jag sitter och pratar här till er och sen helt plötsligt så flashar jag det tecknet i kanske någon sekund, så att ni hinner inte uppfatta det hela, men det är ändå satanistiskt. Visst kan det ske att kanske någon råkar göra något sånt tecken ibland utan att det är liksom ett dolt satanistiskt budskap, men ofta så är det det. Och nu tänker jag på många, till exempel då, som lyckas på YouTube, som då följer Satan. De brukar ha, vissa har sådana, till exempel det tecknet som thumbnail. Alltså när man klickar på deras video så sitter de och gör ett sånt tecken, och då kan man ju undra, varför följer de Satan? Varför vill så många följa Satan? De är på väg till helvetet, så om du följer Satan så vill jag bara varna dig. Stick ifrån Satan och vänd dig till Jesus istället. Satan är en lurendrejare, han är en lögnare. Det Satan vill, det är att få dig till helvetet. Han vill ge dig allt du vill ha, kanske i det här livet. Han vill vara snäll mot dig i det här livet. Men sen när du dör, vad är det han kommer göra då? Han kommer låta dig brinna i all evighet, och där kommer han vara själv också. Han kommer brinna i all evighet. Det jag förundras över är, vem vill följa någon som kommer hamna i helvetet och brinna i evighet? Jag kan läsa från Bibeln, vad Bibeln säger om det här. Och djävulen som hade bedragit dem kastades i sjön av eld och svavel, där också vilddjuret och den falska profeten är. Och det skall plågas dag och natt i evigheternas evigheter. Johannes uppenbarelse, kapitel 20, vers 10 från Svenska folkbibeln. Så alltså, de som följer Satan kommer hamna i helvetet, så vidare de inte omvänder sig från sina synder, helt enkelt. Vi måste ge våra liv till Jesus. Så om du lever för Satan ska du veta att du är otroligt dum. För han är en lögnare, och det är det jag läser här. Det här står i Bibeln. Ni har djävulen till er fader, och vad er fader har begär till, det vill ni göra. Han har varit en mördare från början och har aldrig stått på sanningens sida, eftersom sanning inte finns i honom. När han talar lögn talar han av sitt eget, ty han är en lögnare, ja, lögnens fader. Det var från Johannes evangeliet, kapitel 8, vers 44 från Svenska folkbibeln. Så ni hör ju här att Satan är en lögnare. Och Satan, när hans tid är ute, så kommer han brinna i helvetet i all evighet med sina demoner. Du vet, demonerna som följer Satan, de blev lurade av Satan när Satan var i himlen, och Satan då ville bli, och han vill fortfarande bli, som Gud. Och då var det ju då att Jesus kastade ut Satan från himlen. Han fick inte vara kvar i himlen bara för Satan då
blev högfärdig och ville bli Gud. Men Satan, han är ju faderns lugnare. Och det var väldigt många änglar som ville följa Satan. Och se vad som har blivit med dem. Nu är de demoner som kommer hamna där Satan kommer hamna, i helvetet. Där de kommer lida i all evighet. Så jag säger bara till dig, följer du fort, om du följer Satan så kommer du hamna i helvetet. Så tänk på det. Jesus välsigne er.